lite tankar om bloggen, eller inte bloggen utan YouTube, mina filmer, mina kanaler. Jag har ju två kanaler. Det var ett misstag att det var det. För att jag hade ett annat namn på mitt namn på min kanal. Det fick jag inte ha med slöa reklam, så jag tog mitt eget namn, Kjell Kumlin. Och då var det två kanaler. Och sen efter ett tag fick man inte ha reklam längre. Men de är ändå kvar. Och så var det någon på radio nyss som pratade om att ja, de tror att har en sån YouTube-kanal att de vet inte hur mycket jobb det är med det. Att det är en hel del att göra. Och jag kan säga så här att jag gör det här för att det är kul. Och jag känner ingenting på det här. Utan det är bara roligt. Men det, sen beror det på hur mycket krav man har för att göra. Men visst, man märker ibland att lite extra jobb blir det ju. På automatik. Till exempel om man ska åka. Nu åker vi den här omvägen för att jag gör den här filmen. Och så kanske man gör en film och så kanske inte... Jag vet, någon gång har jag fått åkt vägen igen för att filmen lagts åt fel håll och sånt där. Och bland annat har jag låtit den vara i alla fall. Och lika när man ska kolla någonting. Som nu när jag satt på laddning på batteri där inne. Ja, där borta blir det. På laddning, då gjorde jag en film. Så det blir lite varje gång. Men jag gör det här för att det är kul bara. Det är roligt. Jag hoppas att det finns kvar för alltid. Så det är kul att folk tittar också. Och det är några som följer det här i alla fall. Och de som tycker mina inlägg är bra så här, det vet inte jag varför de tycker det. Men jag tror mycket att jag gör inte bara när det går bra och när man ska starta grejer. Utan jag gör vardagliga grejer. Nu, och så är det ju alltid kul med de gångerna traktorerna med. Så här gamla traktorer liksom, som är, även om det är bara sekundärt som nu då, så är det ju kul liksom att titta på. Det blir trevlig miljö på något vis. Mycket sådana detaljer. Nu är det till exempel 3 september då, 2019. Och för 52 år sedan, 3 september 1967, den dagen kommer jag ihåg, bra inte hela dagen, men jag kommer ihåg att det var den dag vart högre trafik. Då var jag 5 år. Så fyllde jag 6 år dagen efter. Jag kommer ihåg båda de dagarna. Och imorgon fyller jag 58 år. Idag är det tisdag, 3 september 2019. Och här är växelspaken. Jag gjorde ett enkelt. Men, det var inte så värst, men det duger väl. Det är en knopp till en lucka, kökslucka. Så man kan köpa knopp som man vill. Sen satte jag dit, gjorde sen passade det här. Och skrev i växlarna. Ungefär som på fyrväxlad bil. Och där fyran ligger på en bil där ligger i backen. Ettan, tvåan, trean och motsvarande fyran ligger i backen. Någonting som jag fick en instruktionsbok av pappa för ett antal år sedan. Då läste jag igenom en del grejer. Mycket grejer som var kul som jag inte tänkt på. Inte vet om. Jag är väldigt svårt för i växlarna på den här. Och så börjar man om då. Det stod att man skulle trycka ner kopplingen i botten. Broms och koppling är samma. Pedal. Nu här. Och sen när man ska ligga i växeln så kan man släppa på kopplingen lite grann. Så den är ganska högt upp när man ligger i växeln. Och likaså när man vevar, när man ska håka den. Då ska man ju veva med full håk ett varv. Då kan man ha tändningen helt av. Så den inte av misstag tänder, för då måste man börja om. Och sen när man har vevat, då kan man på tändningen. Nu vet inte, nu ska jag prova med lite startgas och bensin i cylindrarna. Och då behöver man inte ha någon chock, ska jag gissa på. När man har så, utan då har man det istället för chock. Får man se, förmodligen ringer liv. Jag har inte gått på 13 år ens. Men man kan ju prova. Det blir lite konstigt att filma åt fel håll. Så jag tittar ju nu på traktorn och så filmar jag mig själv. Det går inte ändå när man filmar. Man har ju valt det för att jag skulle prata om blogg. Nu till exempel säger Volvo som min spegel när jag ser i filmen. Den är ju snett bakom mig. Så ser den. Framför mig, snett framför mig är Fortson. Men jag filmar i vanliga fall åt andra håll. Den kommer ju dessutom bättre. Det är bara för att jag ska prata i den här gången. Det blir precis som att titta i en spegel. Så här är spegeln. Jag ska filma spegeln i spegeln på skoj. Här är spegeln i spegeln. Det som är i den spegeln här, det är vad jag har framför mig nu. Volvon är precis framför mig. Och den är i spegeln. Det är lite roligt. Ja, den här
motvikten gjorde jag för ett antal år sedan. Med facit i hand vart den var sådär, för att det vart inte mycket till lastlåda. Men det vart bra. Jag vill ha en bit bak för att få hevarmseffekt. Så det är lättstyrd och fin traktorn, men det är betongen det. Sen när jag skriver här uppe, det är svårt att se vad det står. Med stora årtal och grej. 2008 gjorde den. Man gör så här kanske man ser det. Det är gjort av sten som jag tryckt in i betongen. Så jag skriver i med färg och sen sten. Så det syns inte så bra längre. Men man har sett så 2008. Hej då.